Han tog tier 2 headet idag. Jag vet inte. Nu är jag på sin dalle. Jag skulle inte säga så mycket om han tog ett item då och då för ett visst spec. Men han tar ju items för alla specs. Skulle han kunna heala eller snälla klopp också liksom. Så att det ser lite kul att sitta med en kille som håller på och... Helt någon snus. Jag tycker det är lite... Nej, men om det är så här, de skriver att de alltid har riktigt rejält. Nej, det är lite... Eller hur? Ekalons. Ja. Det var ett bra namn. Kanske på det här. Ja, men det är inget kivet han säger. Eller 60-prällen är... Okay. Han är gruppad med en kille som heter Elon Snusk. Ja, klockrent. Det är bara reporta direkt, så där kan man tala på. Ingen får hitta på så här bra namn före mig. Ja, ja. Vi kanske hörs om en timme. Tja, tja. Se. Så då. Gick det bra eller? Ja. It did. Ja. Jag måste ju ta mig någonstans där jag kan köpa, vet du, lite giftprylar. Men det finns ju dust. Åh, du skulle ha sagt det. Eller jag kanske inte kan köpa det. Nej. Det kanske inte går. Jag vet inte. Ja, jag ska inte spela så jättelänge till heller. Min HS är 45 minuter, så det är väldigt bra. Bra tid att fortsätta. Ja, jag funderar ju på om jag ska... Om jag ska dra någon annanstans och questa ett tag. När du dålig. Har dragit. Ja. Fan, vad mycket hår det är. Det är lite dumt att det är många quest här som man ska liksom typ thousand needles och man ska dit. Alltså det är så jävla flygande. Verkligen. Vissa dagar är det skönt att ha flygskepp. Fast det är bara två. Ja, där var vi. Eller vänta. De där måste ju vara bäst. Ja, det var de. Jag ska inte sälja dem. Nej, jag vill inte vara med på någon jävla slakt här. shit, det var i grevens tid. Jag kom undan. Då är det dark. Har du cords eller? Vad säger du? Har du koordination? Cord? Till vad då? Till mappen. Ja. Behöver vi hjälp med Excalisor på 25-3-5. Vänta nu. Men vadå, vart är du? Jag kan ju se det på mätten. Ja, men jag kutar ju som en jävla fån. 23. 25-2-19-3. 25-2... 19-5. Curse and Mystery, eller? Nej, precis under Ruins of the Guldigunda. Så ska jag spöna i lite basilisken, det är lite... Men får jag kuta bort och hämta poison-grejer så att jag... Ja, absolut. Jag har ingen skada. Lugn. Nice. Okej. Okay. Du borde ju också ligga på typ Panther Mastery nu och... Ja, det är ju... Raptor Master. Ja. Precis. De skulle man ju kunna smeka. Raptor, Panther...
Och, så, och det är ingen mer... Nej, just det. Ja, tigen var ju den jag smakade på nyss. Mm. Mycket rött. Mm. Eller ja, jag har mycket gult. Ja, men... jag är ju... Den är väl... Det är ju Stromgardeberg. Ja, ah, okej. Okay. Fan, den skulle jag vilja playa av också. Ja, man vill inte att den ska bli... Stitches på er här. Spännande. Ja. Ja. Så jävla epic. Fan, det är en polare som har sin dator då. Istället för en dator på 18 000. Ja. Han ska vara rätt att spela CS. Nej, CS. Va? Jag sa att du köpte en gammal laptop från 92 på fönstret där det. Ja. Nej. Jag har köpt en ny bord, skärm, stol, tangentbord, mus. Nu har det blivit värt 18 000 kronor dator. Ja, då är det ju en rig på 18 000. Då var det ju inget häftigt. Säger du åt han, han är inget häftigt. Nej, alltså riggen i sig kostar. Det är bara dator, själva datorbruket i sig kostar 18 och 3. Mm. Satan. Bara, okej. Okay. Ja, den lägger man ju lätt. Min dator kostade typ 6 papp och den köpte jag kanske 2000. 93. Ja, men typ 2011, 2012, någonting sånt. Ja, lite skillnad på hans dator och min dator, kan vi säga. Ja, men det handlar ju om vad man ska göra med den. Han skulle ha spelat alla de nyaste, bästa, fräckaste spelen på högsta. Okej, okay, då kan jag förstå. Men ja. Nu ska jag ha det till att spela CS. No. Han vill inte att det är lagget. Lagget till. Du. Han kommer jag har en. Ja, men det är som med telefonen. Vart annat vart tredje år köper jag en ny dator. Men jag har alltid sagt att jag köper aldrig en dator över 10 000. För det behövs liksom inte. Oftast för de liren man lir. Och ibland så går det att uppdatera. Lite beroende på om det lär. Ja, just det. Vet du? Ja, just det. Det roliga är att min... Jag vet inte vad som hände med min förra dator, men jag hade uppdaterat en djur, ett nytt grafikkort. Ja, du vet, hur mycket som helst. Sen fick jag blåskärm helt plötsligt. Någonting med... Ja, det hände med. Så jag lämnade in och bara, men det är nog moderkortet som har stuckit. Mm. Men jag kan inte köpa nytt det också. Fan, jag köpt allt nytt. Liksom. Ja. Då brann jag av och åkte och köpte en dator på lunchen på jobbet. Och så fick den här bara stå. Jag ville ju inte bara kasta den eftersom allt var ju nytt. Och den är ju bättre än den jag har köpt. Och så gick det väl lite så här år kanske, den bara stod. Men Rickard, han behöver ju en dator, så jag provar att rigga upp den och kolla om jag kan hitta fel på den. Och nu funkar den, det är bra som helst. Ja. Jättekonstigt. Ja. Så att min vår gamla son har bättre dator. Det är svider faktiskt, men det är väl bara vänja sig. Värsta är att det känns... När jag dog av Warlock skam. Jag orkar inte ens fighta tillbaka, jag står bara och hoppar och... Så spammar jag, vill ha blå hejdå, jag vill ha blå hejdå, spammar. Lova att jag kommer få nya poison, alltså instant poison 3 här nu. Bara för att jag har köpt på mig en massa av tvåan. Det hade ju varit perfekt där. Jag scoutar själv här, det ska jag hitta. Ja, just det. Fick scout, Theosaur.
Men vad fan, hur många flaskor har jag köpt här nu? Ja, jag tar den. Äter mig för mycket för liv. Nej! Human Warrior, som är röd, ser ut som en hord. Varför då? Ja, det var ju konstigt. Turak, level 131, Human Warrior. Han är hård. Löst, handig. Ja, han var ju lite... Han var seg och röd. Det är bra att man har lagt med fighting och wave. Han är lugn, sa jag. Bor du i skåpet eller? Jag måste ju köpte inte dra på mig. Jävla keba. Men vad fan. Jag köpte alldeles för många flaskor. Det tar ju alldeles slut. Hej Sassi. Hej. Poisons i alla fall. Vad var det vi sa? Vänta, ja, just det, jag omställde till ja, nu är jag ju där nu, typ around, så det är bara... Mm. Vad vill du? Jag har inte sett han än. Nu är jag över 40 guld där. Det var ju väldigt trevligt. Det går över när du tränar. Ja. Men även om jag ska köra en Johnny och skita i och träna. Jag känner inte viktigt. Jag ska kolla varmbollen sista gången. Jag inte går ut och tränar på säkert 4 eller 5 lev. Ja. Eller alltså dubbel. Mm. Eller jämnare om ska jag säga. Så. Säkert någonting. Mm. Nej, ja, jag missade på 36 så har jag inte hårt och tränat. Där ska vi dissa också. Ja, men vad fan, så kom det mer sånt. Jag vet inte om jag gjort det innan. Nej, inte det. Krokodilen. Är det krokodilen? Det är inte den där... Det är vit krokodil. Men är inte det någon jävla basilisk grej av något slag? Nej. Nej, okej. Har du dödat alla krokodiler?
Okej. Okay. Åh jävlar, du, där kommer jag i stitches. Ta, ta han då. Sen är 35, han ser inte. Har du tagit den där troll-tableten som är i vattnet? Ja, där har jag ett quest också, men det är ju bara massa elit. Ja, hur fan lyckas du ta den questen då? Eller du kanske inte sola? Jo, jag bara simmade ner. Ja, för jag aggrade ju något som det. Ja, försök. Kanske får rensa om jag hade lite tur. Jag får rensa innan. Mm. Det kan ju vara. Man kanske ska dra på poison innan man drar in. Jaha, nu kommer den jävla. Han Saja inte online, eller? Jo, jag såg det han. Saja. Fan, jag vill ju ha större väska. Ja, han skrev ju idag att i 24 Mage blir klar. Och två mediumledare eller taffledare är osäkert. Okay. Så att han kan göra 12 på 12. Här är den. Nu har vi den här. Var är du? Upp till runklock. Okej. Två runklock tror jag. Två leder och 45 silver för tråd. Ja, vad kostar runklock? Jättemycket. En miljard? Ja. Men den kan du ju farma själv. Alltså den, vi är ju... Runklock? Eller förlåt, inte runklock. Ja. Nej, just det. Jag tänker på Mage Weaver. Fan vad det är mycket hård alltså. Jag räknar inte med att jag kommer fram. Men vad fan? Idiot. Ja, nu har jag en jävla... Oj. Det här var typ alla hård på hela servern på det här stället. Inget då ett helt party om det bara vi slaktar. Shit alltså. Ja. Det var några flippar. Cool.
Ja, okej. Okay, han gillade inte dig, Fugga. Nej. Ja, direkt. Instant. Hej då. Är det hård där du är också, Dan, eller? Nej, här är det lugnt. Ända tills jag kommer. Jag drar med mig hela paketet. Ja. Jag har mött jättemycket hård. Det är cool. Det är någonting för Rogues. Det har vi ju med. Ja, de gillar inte. Det är något speciellt för det. Nu ska vi se. Ja, just det. Jag måste ju hämta mitt lik också. Jag kan inte bara dra till dig. Nej. Fail. Gud, springer med spetsbök. Åh, det är fortfarande en massa hår här. Men är de high level eller? Nej, men de är ju typ 40 miljarder stycken. Fick han syn på mig där? Nej. Nu ska vi se, det kanske blir. Ja, men herbalism-grejer som måste sätta igång med alla gånger man har dött. Nu är jag på stranden. Vilket förträffligt väder vi har denna kväll. Väldigt trevligt ut. Vart är den då? Här, precis framöver. Du menar den? Då ska den smaka. Och där har vi Trollpriest. Han kommer hoppa på oss. Han har stått där och jag vet inte om han kommer vänta tills den har gått ner i hälsa. Det är skit. Han har fått kalla. Har du den där questen som är på ön där också? Där var vatten elementet. Den har jag gjort. Okej. Vad sur han var. Det får du. Ja, för jag kan... Min pet försöker ta tillbaka. Det går så där. Ja. Insane damage of Evilynn. Just. Ja, nu kommer det hård där bakom. Han har... Siktar inget på dig. Inga bett. Inga ben. Inga ben. Ja, det hade han ju visst. Ska vi... Kan inte du haka på till att ta tabletten där? Ska jag få den? Jag har ju ett Thousand Needles quest. Men det kan du göra. Men vad får du att köra? Vi ska prova. Nu är du för långt ifrån. Det här klassiker är jättebra. Ja. Man måste typ stå på varandra. Och ingen får andas samtidigt som du delar det. Nej, det är helt fel. den där kanske... Allt under kontroll. Är det... Det gick inte, antar jag. Eller? Nej, vänta. Jag håller på. Men det är nog error. Man kan inte köra i vatten. Är du dum, chefen? You can't do this in water, säger du. Va? Nej, det säger du inte. Men jag var på fel flik. Jag bara, vad fan är det som händer? Så. Jag testar lite olika här bara för att se. Spring Rider eller inte det? Sunset, ja. Titta, är det den? Nej.
Nej. Det är en annan. Ja. Nej, just det, den ligger såklart där. Du är inte eligible eller? Nej, men vad fan. Ja. AK mitt ute i vattnet på gilden heter allt under kontroll. Du vet ju inte att inte han har allt under kontroll. Ja, det är klart. Giant clamp, den ska man klicka på så att få till. Då skulle man ju ha haft unending breath buffen. Hatar vattenquestar. De är sämst. Jag tar bort dem till. Ja. Men vissa men du, har ju. Ja, men du körde du expansionen där hela expansionen bara var i vatten. Ja. Det var ingen rolig. Kan man inte herba någonting som man kan andas på vatten? Det vet jag inte. Det finns ju några jävla staff också som man kan. Jag är för mig Roybot om att man måste tanken göra så att man landar på vatten alltid. Åh fan. Ja, det ska vi kolla sig. Ja, men det är väl säkert, vet du, det är väl någon alkemi. Det var någon potion här ute. Bra, har du tagit av den? Ja, det var ju som du sa. Det var lite bra. Let's go to the island. Du hade gjort Panther Master också. Ja, fram till den bossen. Ja, exakt. Men det är en annan boss. Det är ju troligt. DPS till BRT. Ha tid. Vad sa du? Wipefest. Nej, Gilda. Om man skulle haft Elementum Slayer Enchant på där. Oj, det här var ju trevligt. Det här var ju väldigt trevligt. Åh, mid roll på ett. Snyggt. Close. Jag tror att jag green. Ja. Frågan är om jag kan enchanta någon direkt. Nej, det har jag inte. Elemental Water, är de värda något? 8,7. Nej, det är vad heter man. Nej, alltså Elemental Water, det är ju Enchanted Water. Men... Jaha, Element. Elemental Water. Elemental Water, okej. Här var det många på samma ställe. Ja, det är bättre att ta de här utav strån. Okej. Kom igen nu. Kommer igen, och igen, och igen, och igen. Jag tror ju verkligen att du dör varje gång också. Det är så skönt att du lämnar över allt aggro på mig när jag nästan inte har något liv alls. Du sa, nu tar vi de här. Nu tar vi de här. Sir. Ja. Oj. Inga konstigheter så det. Ja, men visst. Ja. Och sen ska man alltid ha linen bandage. Det ska man ha i backpacken. Så när någon har lite HP, då skickar man linen bandage på honom. Så händer ingenting, men man kan inte heller använda något annat. Nej. Jättebra. För de här tar inte poison. Nej. Men om det är sådana här bindings i din bok så borde jag få det också.
Klar. Det gick rätt fort där i alla fall. Men jag slår rätt bra och droppar. Chant. Slänga bort den. Fan, det gör ju ont alltså. Som inte har en pepp som låter ut allt. Åh, vad jag ska stå och farma, vet du som... Vad heter de? Det är någon air-grej i Silithus. De Air Elementals droppar ju en grej som är värd att så mycket på AH. Det ska jag köra. Oho! Såg du den va? Smask, sa du. Fick du in den? Riktigt. Ja, visst. Var du bara för crit record? 4,80 tror jag. 550 har jag hittills. 438 där. Jag har ju, alltså mina daggers är ju utdaterade som fan. Ja, men det är lite det med classic, att det är svårt att ta det bra då. Om man inte farmar in. Ja. Egentligen borde jag nog köra solo runs i stockade och alltså bara resetta och försöka på rävspånen. Titta på kniven. Sen borde det ju fan gå och sola nu. Du kan ju bara ställa in och bara ta den. Det kanske var så du menar. Mopsen där inne är väl typ runt 20 innan den. 23 som Magnus tror jag. Ja, så jag har nog haft samma knivar sen. Typ. Ja, men level 20 i alla fall. Ja, H1 lite just för att vi får upp det så lite grann. Ja. Han hade ju kunnat handla på AH, men det vill man ju inte göra nu. Det är lotaren man har med sig här nu, tror jag. Vad tror du? Det är lotaren man har med sig. Ja, det är väl min tur nu. Brinner för det här permanent. Aldrig får ställa. Ja, men fan vad jag missar då. Jo, men de här är level 36. Men jag är ju 36. Bättre. Oj, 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 så ja. Smasken. Ah,
Ja, ah, chefen tog det i alla fall på ettan. Ja, men där finns det ju. Titta. Trevligt. Det var en till. Det var alltså bara en till. Fan vad... Hade inte jag skillet till sant. Känns det jävla värt att ställa för typ 50 meter ifrån. Fan, här ligger ju loot och väntar ju. Är det en sån eller? Ja, det var det. Då var jag klar. Ja, jag tog en till här bara för att. Att den ska lämnas in, eller? Nej. Är det botan? Botanberg. Det är ju den där, vet du den? Den troll-tabletten som är här uppe. Den. Har du kvar den? Ja. Nej, nu har vi stora basilikusken igen. Bokodul. Bokodul. Det är snart bara tre levelar kvar tills mount level. Vad kostar mounten? 90 guld. Ja, men det är helt sjukt. Ja. Det kommer inte. Och sen kommer inte jag mount, ens vid level 900 guld. Ja. 900 guld. Ja. Går det ens att komma upp där här igång? Ser ut. Sådana. Bruno. Guldkunda. Kollade på en Asmongold Twitch. Då är det en kille som multiboxar. Han har ja, han har liksom allt epic mount och hela padrut. Och 2000 guld. Aha. Okej. Okay. Ja, det är bra. Då kör han instanser med sina tre. Tre gubbar. Ta till mig då. Okay. Är inte det det måste gå mot reglerna? Nej, han pröjs upp i tre. Ja, ah, så då är det okej. Okay. Ja, det är okej. Okay. Ja. Tre datorer, tre account och så... Ja, du bindar ju ihop liksom. Så att alla gubbar gör ju samma sak liksom. Ja. Men, nej, det var det på tapeten förut, men det är okej. Okay. Ja, konstigt. Inte i PvP-tävlingen alltså. Nej. Man lär inte ha så jävla stor chans i World PvP, liksom.
som det kommer att vara. Med tre man kommer det exakt samma sak. Och så de alltid tar man. Ja. Bäst man själv. Och jag har en bok i den vägen. Eller? Nej, det är här. Här måste det vara. Eller? Ja, du får ju mount. Jag tänkte först så sparar du 90 guld. Och sen så sparar du 900. Ja. Här har vi vår. Men skit jag om. Nu tar jag kallet. Men var det inte, det är en till legend, eller som grej här va? Tablet? Ja, inte en här alltså. Jag tror det. Den fjärde är väl här uppe. Aj, precis. Här står en vård och... Ja, hans kompisar mår ingen bra. Nej, och de går ju på mig då såklart. Jag kan skicka iväg en. Men så jävla moget. Åh! Vilka jävla idioter. Två level 40 rogues som bara står och stunlockar. Vart är du då? Jag drog. Jaha. När du såg dem, eller? Ja, nej, när jag såg att du var ett zappa, då bara... Ja. Vad är det man har de här små gemstones som ser nu igen? Vilka? Hejsta. Måta gate. Det är många grejer. Jaha. Väl en chanter. Jaha. Och blacksmith. Det jag är Peter finns en wild steel blue. Du vill ha. Mm. Ja. Och jag hatar när folk skriver Omega Lull. Ja. Fast jag hatar POG mer. Vad fan är det? POG och Poggers. Shut up! Den är inte någon slang på PUG. PUG. Nej, POG. Det, jag vet inte, det betyder typ coolt eller någonting. På så här. Dreamer kid. Greatness. Ja, sitter man kollar, om du kollar i chatten på en typ Asmongold stream så ah, sitter ja, folk och bara pog, spammar. Pog, pog. Ja. Och gachi base och vad fan det är mer. Och megal. Ja. Mhm. Vet inte var jag är någonstans, jag hittar först. Inte lite hård alltså. Nej, men alltså det är helt sjukt. Ja, här är det fjärde. Hej då! Ja. Ja, det är Strangathorn. Det är som det ska. Liksom. Tyvärr. Ja, och så kom den jävla mobb här och spånade precis när jag skulle. Så jag kunde ta den. Japp. Jaha. Döda. Fast nu kommer jag få hården på mig. Kan jag bara få döda den här mobben så kan jag svälta ut härifrån och bara dra åt helvete härifrån. Så, ja.
Så det var inget mer man måste göra i den här ruinen, va? Nej, det är Blood Gold Pierce, ja. Och så är det tablet. Mm. Men Blood Spirits, de earsen, de finns ju lite varstans. Ah, ja, de räcker med till Blood Skull gubbar. Jävlar, vad de är överallt. Oj, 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 vad många de är. Herre jävla, vad omringar du är. Ja. Det är tur att man har ställt. Det är någon som sprang mot sin död i alla fall. Så ja. Ja, du streamen igår. Jag har inte insett det. Ja, jag är på din stream vid sidan. Ja, okej. Okay. Ja. Är det stor fördröjning eller? Nej, inte så mycket. Inte så gud kanske. Eller en okay. Jag har inte på din ljud. Det är väldigt jobbigt. Ja, det är lite jobbigt. Fan, singing Blue Shard. Så är det dem du snackar om som var så jobbiga? Ja, de suger fet diskoband. Mm. De är där nere vid, ja, där jag är, rakt nere. Ja, precis. Men de finns ju på fler ställen också. Precis utanför Gurubashi och arenan. Ja, de högre level. Hallå! Hej, vem var det som kom nu då? Det var mig. Det var Arnatalu. Arnatalu. Var Arna Talon upptaget? Va? Va? Nej. Nej, du ville bara ha ett annat namn. Nej, alltså jag har alltid hetat Dillo på Bergens jävla spel. Jag fick inte välja det för första gången jag spelade. Mm. Mm. Kommer jag på det här geniala idén att man kan ju ha ett H istället för ett O. Ja. Mm. 15 år senare. Eller en liten ang. Nej, sånt har du inte sagt. Nej, löjligt sa jag. Det är jättemycket folk här vid Singing Blues Shard. Jag ska casha in den här questen, men jävlar vad det är hård överallt. Så där, jag Mattias, level 21. Jag har kommit ikapp dig. Ja, jag har ju. Jag HS-ar nu när Ray inte funkar inte riktigt för min fysik. Jag sitter och lyssnar på den karl. Och sen lämnar jag. Nej, vad skojar. Jag är det. Min kväll är jättetrött. Är det så? Har du jobbat? Ja. Som min 4,5-åring kom hem och så sjöng han. Skaka rumpan, tjäna stålar. Jag bara, vem har lärt mig det? Och så står han liksom och checkar. Ja. Då är det någon som på förskolan som visat Sean Banan. Ja. I någon, jag vet inte, på någon telefon. Någonting. Så att det går han runt och sjunger nu. Perfekt. Apropå stå, jobba. Skaka rumpan, tjäna stålar. Okay. De fastnar ju på något mål. Ja, det går inte över igen. Ja, men sådär då. 4 rutor kvar till level up. Fan, den där kommer jag få på mig. Eller? Nu jag kan stå här och skjuta på någon, eller kommer han bli jättearga på mig då? Kör du daggers eller svärd, Peter? Tänker inte jag berätta för dig. Han förlorar en ny hjälp. Ja, Daggers. Fistbumpar.
skull splitter fetishes took rather in the pepper. Ja, vad fan skulle man med den där Waterfinder-grejen då? Var det Booty Bay eller? Mm. Ja, men vad fan. Jag tror att det är den också sen som du ska åka. Någon helt annanstans. Just det, du ska lämna in den i Dalaren. Va? Då tar vi 16 silver och åka dit. Och sen, ja, som jag kan HSa tillbaka, men annars är det 16 silver tillbaka. Hittar du dem nu, de där? Ja, men jag fick dem i quetet där för den här stora Excalsior. Men frågan är om inte de jag har, eller ja. Nej, det var en upgrade. Just det, jag måste kolla min post. Jag har ju de här. Men ja, de där lär ju vara fet. Fet of the leaves. Ja. Nej, jag har ingen som vill köpa min ring. Åh, vad mycket hår det är. Vad är det för namn? Åh, det är en bra ring. Jag försökte inte ens gå på det. Jag ville bara stämpa bort från dig, din jävla fitta. Ja, men åh, rövpungen! Ja, men den är rätt bra. Nej. Den är rätt bra för... Ja, men vad fan alltså. Jag hatar de här. Kan inte, ja, de bara försvinn? Kan inte någon vilja ha den då? Försvinn! Hur kan inte någon vilja köpa den? Jag vet, jag la den på 50 silver hud och en guld buyout. Jag tyckte det var rätt okej. Okay. Det var rätt så rimligt för att vara den något. Jävla idioter. Åh! Hatar dem, ja. Peters Twitch-channel där heter Hej, jag heter Peter, jag dör. Ja. Jag tror inte, vad ligger det i det? Kan 76. Låg. Ja. Låg på. Ja, låg på 75. Helvetes. Jaha. Ja, då kan man inte göra den questen heller då. Jävla fitter. Nu låter det sådär som man inte får göra på... Man får inte svära på Twitch, man får inte visa brösten om man är tjej. Visa kuken för killar, det brukar vara. Eller inte för killar, men ja. Ni vet vad jag menar. Nej. Det är inte riktigt vad jag menar. Man ska vara riktigt ärlig. Det är nog bara du som vet vad du menar. Ja. Det står man här på Archen här. Det är så. Och där är vi en hård. Krokolös. Ja, men den kan inte jag gå på. Det är en jävla hård. Ja, nu har jag typ bara en massa röda quest här i Stranglethorn. Så nu måste jag fundera över livets mening. Om jag ska vara kvar här och vänta inningar, så kan jag göra dem till Samus. Eller om man ska dra till... Ja, vad är det där man kan göra? Ja, de är mycket gula i alla fall. Men det är jättelångt att springa, det kommer inte det här. Så, nej, det är inte bobbigt. Hur mycket questar är det där då? Det är jättemycket. Just Shimmering Flats. Är det så? Det är typ, ja, det är typ en level bara att springa ut där och döda för. För Alliance? Jag trodde det var hård ställe. Nej, den är ju så. Och så hela bären. Det är sjukt mycket quest. Mm. Den jävla hanten kommer ju gå på mig nu. Såklart. Eller? Och så måste vi ju fixa Honoring a Hero såklart. Fuck it. Ja, den har jag gjort. Det var inga problem. Nej, det var bara att gå dit och lämna in. Ja. Gorilla jävlar alltså. Ja, men nu kommer orden. So god. So god. So god. So god. Vad gör du, Roy? Ja, alltså. Håller på att ta de där jävla...
här gubbarna. Ja, just det, på questet, ja. Ja. Det är man då. Helt stört hur mycket hår det är här. Ja, det var väldans då du har träffat. Ja. Ja, det var ju när vi drog igång och questade här tidigare ikväll så spankade vi på hård som fan, så det är inte askonstigt att folk är förbannade. Om vi kommer dit nu för att leta upp redan. Ja. Jävlar ska de få. Det går väl så här på repeat i deras general chat att alla i order of buckle ska smaka på kuk. Antagligen. Ja. Roy, kom du ihåg det där med det add-onet till item rack som man kunde switcha vapen när man gick in i stället och ur stället automatiskt? Ja, just det. Ja. Den, jag installerade den, men jag vet inte hur fan man ställer in den. Det funkar. Så fort jag, alltså den switchar när jag går in i stället och den switchar när jag går ur stället. Men attackerar jag någonting, då fastnar det på något sätt så jag får, så att jag håller svärdet liksom i mus, alltså som att jag har plockat upp svärdet ur inventoriet och håller och ska kasta det. Jävligt irriterande. Okay. För det vill man ju få funka, för jag har ju ett blått svärd som jag vill köra när jag inte är ställfast, men nej. Just det, jag hade fan glömt av den där. Den var rätt bra. Ja, den var ju grym. Det var väl grejen var väl att man måste lägga in en jävla script i den. Och jag har googlat på det där, men jag hittar ingen script. Så jag vet inte fan. Jag får kika på det där. Och så har du item rack, heter det så? Ja. Det stämmer. Överens. Det är verkligen sant. Vad är det här? Men jag... Skicka inte din jävla flare nu. Alltså, nej, får ha en hård... Kom han gå på med den? Nej. Och där är en till. Shit, alltså. Wait, Rosas? Ja, Stranglethorn. Det är, alltså, det är extremt. Att det här är inte alls lite också. Nej. Nej, alltså han var omringad av typ 10 pers förut. Ja. Och det är ju liksom, alltså förut när vi spelade i Stranglethorn, när det begav sig, då var det ju bara 5000 pers per server. Nu är det 50,000 pers. Så när det är mycket hård nu, då jävlar. Jag vill bara förklara den här jävla krokodil-quest-helvetet.
Nej, han kommer se mig. Men det här bästa han snackar om. Det är ju basilisker. Du? Ingen aning. Jag tror du är den Defias Brotherhood. Har du gjort något annat då? Ja. Fantastiskt. Det var ju fortsättningen på den... den han, Messenger, han som spånade in i stan. Ja. Det är den jag har gjort, fortsättningen på. Ja. Det händer ju ingenting mer nu. Så? Nej. Men åh! Där är jag! Kört på ett annat jävla quest. Det är en hel del. Det Kuken. Kuken också. Har ni börjat levela någon profession eller? Nej, nu kommer en rogue. Ja, men vad jävla... Jaha, okej, okay, han kör en sån. Ja, han bara kutar förbi och zappar mig. Jaha, ja, ja. Ja. Jag kör blacksmithing och mine. Ja, okej. Okay. Det har varit väldigt fördelakt just nu. Mm. Mining kan man ju känna bra. Man kan ändra sig, va? Vad säger du? Ändra sig? Vad vill du? Ja. Ja, det är väl mining i så fall. Som ska byta ut. Ja. Jag har märkt att jag tjänar väldigt mycket pengar på det här med mining. Mm. Sälja bar som man kan. Det är väl sen... Alltså jag hade ju egentligen gärna haft engineering. Sen i raid och så, men... Ja, vad var det för roliga grejer man kunde göra på engineering till raiderna? Ja, men typ rapbot och så är det den där portabla postlådan och sånt. Ja. Ja, men vad fan, nu kommer den till. Kan jag bara få döda den här nu så kan jag få gå in istället. Sen, tack, snälla. Och så kör han sin flare säkert. Ja men gå, försvinn! För fan! Jag tror du vaktar din dum. Jävla sjukt. Jaja. Ja, det är så här. Ska vi köra vän på det. Ja, det går bra. Det går bra. Det är inte asmånga krokodiler heller.
heter det? Kring? Ja. Där var jag. Men nu kan vi komma om. Ja, Tauren level 40-40 där. Han kommer ju... Eller han står miner. Och så har vi den där också. Den kommer jag att få. Nu kommer det fear här. Ge fan i mig! Fyll då. Ja, nu kommer han, nu kommer han, nu kommer han, nu kommer han. Spring, det heter spring. Nej. Du hinner ju precis. Ta den, lota och spring. Eller är han bara här och skinnar nu, eller? Han är lite ambivalent. Känner ni det, grabbar? Sappa han och lota. Ja, jag vet, nu gör jag där. Ja, men åh, kan jag få den där loten någon gång, eller? Då testar vi den här taktiken. Wave. Han bara, fuck no. Eller har jag fått linken redan? Eller hur är frågan då? Nej. Det är bara att det har tagit som tid mellan att jag får linken. Kan man få tid med linken? Förlåt. Word. Nej. Skiter det. Ja.
fortsätter questet då idag. Ja, jag ska inte göra det. Jag fick inte en enda gubbe på mig. Så? Nej. Ja, nu ska jag köra en deadmine ser ut som. Ja, det är fan. Okay. Jag eskorterar han, vet han, till... Det är precis utanför Deadmines ut. Och du bara, men fick jag vispa hur du kör Deadmines, jag bara... Ja. Du är ingen början nu då. Du lär inte på Bingemon nu då. Ja, vi kör nu. Snabbt. Ja, jag får lämna gruppen, Mattias. Ja. Ja, just. Ja, men vad fan, nej, nu jävlar vet du, nu kommer en Warlock, han kommer inte att titta med. Det gör han fan aldrig. Är det dött där? Eller? Kommer han här? Jag är nästan här. Ja, eller? Ja, han letar det. Fuck you. Vad sa du? Du vet att det är norra Europas största träd att gömma dig på. Kan jag få den här grejen då? Nej. Det är klart. Är det prällen? Nej, är det snuskis? Eller vet han? Sluskis. Ja. Just. Hej slöskis. Fan grabbar, ni måste göra allt med maträtts namn så ni kan gå med i min andra, min altgill. Ja. Säl planerar julbord. Kom när ni vill äta rojo. Nej, jag vet inte. Sticka för mig. Då är det nog hela helgen på dig. Jag kan inte lida något. Hur är det då? Hur gör jag? Jag åker nog till min på lördag. Åh, så snickar helgen. Nej, det vill jag inte. Nej. Då är det helgen på. Du är hela helgen på dig som jag kan ha med dig. Nu bra. Kom igen. Nej. Too much, man. Oftast är ju de soulbound-grejerna liksom. Hittar jag något så mycket är såklart. Jävlar, ett sånt grej. Nej. Bra. Men alltså, är det ens de här som droppar det jag ska ha? Det känns ju inte som det. Eftersom jag aldrig får någon. Ja. Vad heter hans quest? Large River Crocodiles. Och de här heter Snack då. I need Crocodiles skins from the crocs along the river in northern Australia. Yes, I don't know what we can't do.
Pride. Pride. Här, Riverkun. Ja men okej, jag har varit på fel mods hela tiden. Tack för det. Fan. Bara jag som behöver gå och lägga sig. Ja. Nu får du den första mobben. Ja. Kul att de har överkvalitet. Det är lättare att leta och döda. Ja. Nej. Ja, men det var ju nästan skönt att jag inte fick den där. Ja, det hade varit. Ja. Du har grindat extra. Det hade varit. Man ser ja, det så. För fan. Nu ger du med den där. Nej! Häpp. Men, alltså är de... Är de här uppe också? Ja. Nej, det är ju basilisk. Basiliska. Men ni får det gött, pojkar. Ja, det är sant. Samma. Det är som om, bro. Det är som om, det är så gött. Ha det gött. Nej. Ha det gött. Arna Talon gillar killar. Är det du som har skrivit det själv, eller? Vad sa du? Det är du som har skrivit Arna Talon gillar killar på för vet du, public note på dig. Nej. Nej. Det är det inte. Du är säkert penis. Det är det. Snyggt namn. Förgåsaren. Förgåsaren från gilden Herbamare Urtsalt. Så bra. Förgåsaren. Ja, vad många krokodiler var då? Jag tror att jag har gjort det här missen förut en gång också. När jag går döda fel för livet. Oho! Såja! En large knapsack. Jag tackar jag. Trevligt, trevligt.
Jaha. Fisk får man ju inte heller. Nej, inte gå på med det. Åh, där var den. Fan vad alla hård försvann då, helt plötsligt. Du skrämde dem? Ja. Jag visade hur tapper jag var. Då försvann de. Vad är Waspy då? Han hade raidat. Det lät helt slut. Det lät som han hade knarkat. Wasp. Vem är det han alltid pratar? Asmodon, vad heter han? Asmongold. Det är största streamen. Han verkar vara lite besatt av den där killen. Ja, något. Han säger att han hatar honom, men... Likförbannat sitter han och kollar på skiten. Det är ju enda man hör när han är inne. Ja, ja. Ja, Asmongold har gjort det här. Ja. Vasa Notokeskus heter hans guild. Jaha, det är här de hänger alltså. De är överallt här. Här går det inte att vara. Men jag vill inte på er. Carry on. Inte hila. Inte hila. Ja, men vad fan. Nej. Nej, nu kommer det hård. Ja. Ja, men det är klart. Jag ska bara loota den här grabbar. Sen kan ni döda mig. Tack. Fyra stycken var det där. Det var ju sådana as. Ja. Jag tänker att den där campet som är precis utanför det där borde ju droppa såna också.
och den smakar bränt också. Ja, de är väl där nere också. Ja, det är klart de är. Mikrolax. Mikro. Det är ju bättre laxermedel. Här då, kan jag få döda ett troll innan jag blir gankad igen? Åh! Oh. Ja, oh, fan. Åh, oh, nu kommer det komma en rogue. Jag såg han hoppa. Ja, oh, jävla fitta alltså. Det går verkligen, det går inte att döda en enda mob utan att bli gankad. Nej, det är jävla boring. Ja. Oh. Vadå? Får de looten då om de dödar mig och sen dödar mobben efter? Så var det väl inte förr? Nej, alltså nu ger jag fan upp Strangathorn för ikväll. Det här går inte. Det är så jävla segt. Resurrection sickness. Okej då. Men det måste fan vara för att vi höll på och gankade förut. Det känns som att det är typ kill on sight på Bacchus. Responsible.
Shit. Tack för follow. Sonny. Coolt. Warlock. Vi streamar raider vi kör sen här. Det är tanken. Det är väl inte så asintressant att kolla på alla här folkquesten. Raider kanske är lite roligare. Sådär. Kom en bananfluga och dockade med kinden. Fint det. Ja, men vad fan tallar han. Ja.
så fattas det 116 XP för att jag ska levla. Den är ju skön. Jaha, vad fan ska man då? Ja, för fan. Det ska vara metal. Annars får det fan vara. Vem är du i gilden då? Visar på att du inte heter samma som mig. På Twitch, eller? Där. Åh fan. Var är Mount på skit? As. Kanske jag borde kolla vad fan... Vad det är för ability som jag har fått. Kommer ju köpa upp alla pengar. Hej då, ett guld och 60 silver. Bra, har du fixat gift nu då? Va? Har du fixat giftquesten nu då, eller? Nej. Nej. Jag har inte ens lockpicking 2. Oj, ja. Jag har lagt ner så jävla mycket tid på de andra professions. Så jag glömde faktiskt av att man tränade upp sin lockpicking. Ja. Men jag får gå bort till Red Ridge och träna på Red Ridge. Mm.
Voicen är ju ett måste. Ja. Det är rätt bra grej att ha. Jag fick just Instant Poison 3 här. Sörre. Ska dra till Badlands och då förbi Hintermans, eller vet du, Loppmorgon. Det är bra att ha dem där. Gör så. Sov så gott. Och tack. Det ska gå till helvete i Badlands också. Ser det.
trött Roy. Ja, som fan. Ja. Ångrar att jag hoppar in i den här instansen. Du får väl köra en sån här disconnect. Ja, Sara, jag glömde att du sitter där.
Jag tänkte lägga ner streamen för ikväll. Och så. Men kör säkert imorgon igen. Precis. Hårdrock.